Välkomna till dagens första block. Det fokuserar på vilken roll NATO, Sverige, ska spela i NATO. Och jag vill börja med att välkomna Sveriges statsminister Ulf Kristersson. Välkommen upp på scenen. Ers majestät, ers kungliga högheter, soldater och sjömän, mina damer och herrar. Jag uppskattar verkligen att vara tillbaka här igen på Sveriges allra viktigaste mötesplats för nationella och internationella säkerhetsfrågor. I en tid när allt fler dessutom inser vikten av just de frågorna. För Sverige lever i en ny och mycket farligare verklighet. Den fria världen, den regelbaserade världsordningen ifrågasatt, auktoritära krafter som vill att makt går före rätt tar för sig. Vi och våra grannar lever i den omedelbara skuggan av det ryska aggressionskriget mot Ukraina, men Rysslands hot, desinformation och cyberattacker försöker destabilisera hela Europa. Det här leder mig till några centrala slutsatser. För det första, uthållighet i Sveriges, i EUs och i USAs stöd till Ukraina. Ett fortsatt amerikanskt stöd, det förutsätter ett starkt europeiskt stöd. All kritik mot bristande amerikanskt engagemang skorrar falskt om inte vi själva står upp för vår egen kontinent. Eller för att citera Per Westerberg i hans senaste bok Tidvatten som jag hann läsa under helgerna. I Ukraina dessa år utspelas vårt öde. Striden att förbli de vi är och våga tro på oss själva. Ukraina lever under existentiellt hot. Det hotet delar vi. Och Per Westerberg avslutar om president Zelensky. Det är vår säkerhet han värnar. För det andra, Sveriges naturliga plats i NATO. Den övertygelsen vet jag att många av oss här inne delar sedan decennier. Och nu råder bred politisk enighet om detta stora svenska paradigmskifte. Vid akuta hot kan vi fortfarande samla ihop oss. Jag tror att det behövs oftare i Sverige i en svår tid. Sverige har unika militära förmågor som vi tar med oss in i NATO. I luften, under vattnet, med underrättelsekapacitet och med vintervana soldater. Vi kan axla ett större ansvar i Östersjöregionen och inom NATOs ledningsstruktur. Vi känner de marina förhållandena i det nya innanhavet med bräckt vatten, låga vedeldjup, varierande topografi och små avstånd. Vi fogar samman Östersjön och Baltikum med den transatlantiska länken. Vi får en central roll för basering och transporter av allierade stridskrafter så att NATO kan verka i hela vår del av Europa. Vi kommer bidra till NATOs försvar och avskräckning. Förra året på den här platsen så gav jag beskedet att Sverige utöver NATOs Baltic Air Policing och samarbetet för ett europeiskt luftförsvar också är redo att bidra med markstridsförband i försvaret av de baltiska staterna. Idag kan jag säga att regeringens inriktning nu är att Sverige ska delta med en reducerad bataljon till de kanadensisledda styrkorna i Lettland. Där gör vi nytta. Men Sverige går också in i NATO med allt annat vi har. Vår starka ekonomi, vår mycket avancerade försvarsindustri och våra svenska värderingar. Att bli en del av den fria världens försvarsallians är alltså helt nytt, men ändå mycket av en hemkomst. Vi spelar nu ingen tid i väntan på de sista två ratificeringarna. En tredje slutsats är därför att Sverige nu rustar upp snabbt och kraftfullt. Bara i år så investerar vi ytterligare 27 miljarder kronor i det militära försvaret och vi når upp till NATO-standard om 2% av BNP. Försvarsutgifterna fördubblas
mellan 2020 och 2024. Och med stora resurser kommer ett lika stort ansvar att använda de pengarna effektivt. Att försvara Sverige i krig, det är den dimensionerande uppgiften. I december så undertecknade försvarsminister Pål Jonsson det historiska försvarsavtalet med USA. Förr i världen smusslade Sverige med amerikanskt samarbete. Lysande beskrivet i Staffan Carlssons aktuella bok om Dag Hammarskjöld. Nu är vi helt transparenta och pekar ut 17 militära anläggningar där vi nu förbereder oss för att kunna ta emot militärt stöd. Min fjärde slutsats är att upprustningen av Sverige måste ske brett. Det militära, det civila och det högteknologiska måste bilda en helhet. Våra motståndare vill exploatera det öppna samhällets alla tänkbara sårbarheter. Ta de hoten på allvar. Inre och yttre säkerhet hör ihop. I varje tal här på Folk och Försvar sedan 2018 har jag efterlyst ett svenskt nationellt säkerhetsråd av internationellt snitt som tar ett samlat grepp om de stora säkerhetsfrågorna. Från LVU-kampanjer via gängkriminalitet till Ukraina-stödet. Det operativa arbetet leds nu av den nationella säkerhetsrådgivaren Henrik Landerholm som står i löpande kontakt med sina europeiska, amerikanska och internationella kollegor. Sverige har nu en bättre samlad förmåga att analysera och koordinera vitala svenska säkerhetsintressen. Sverige är som vi här inne vet fyllt av stuprör. Men ingenting lämpar sig mindre för stuprörstänkande eller departementala revirstrider än just nationella säkerhetsfrågor. För första gången sedan andra världskrigets slut har regeringen dessutom en särskild minister för civilt försvar, Carl-Oskar Bohlin. Hans uppgift är att säkerställa samhällets samlade robusthet i höjd beredskap eller i krig. Erfarenheten från Ukraina är att motståndskraft måste byggas från grunden. När president Zelensky besökte Harpsund så stod förstås CV-90, Archer och JAS 39 Gripen högt på vår agenda. Men det gjorde också energiproduktion, vattenförsörjning och nationell försvarsvilja. Och när jag besökte Kiev School of Economics, då var wifi i skyddsrummen en central del både av undervisningen och av deras upplevelse av försvaret. Vi lär nu av detta. Steg för steg bygger vi upp det nya totalförsvaret och den 19 januari återaktiverar Sverige civilplikten. Ukraina lär oss att ett lands viktigaste resurs i krig, det är den gemensamma försvarsviljan. Även vi måste börja tala högt om de förväntningar som följer av ett svenskt medborgarskap. Ytterst handlar det om att med vapen i hand och med livet som insats försvara Sverige, våra värderingar och vårt sätt att leva. Inte mer och inte mindre. Medborgarskap är inte en resehandling. Sist, min och regeringens uppgift är att prioritera, resurssätta och fatta beslut. Men ytterst är det vi alla som medborgare som bygger ett säkrare Sverige. Många tjänstgör nu varje dag i det svenska försvaret. Som civila och militära, som värnpliktiga och som anställda. Jag har under mitt första år som statsminister fått se vad ni kan. Från de värnpliktiga soldaterna i mina egna döttrars plutoner i Skövde och Enköping. Via sjömännen på ubåten Gotland i Karlskrona. Och stridsvagnsförarna i Boden till de svenska specialförbanden i Karlsborg. Jag är stolt över alla era insatser. Ni har inte vilket jobb som helst. Ni försvarar vårt lands frihet. Vi försvarar vårt lands frihet. Tack.
Tack så mycket. Och jag vill påpeka att det finns möjlighet att ställa frågor om en liten stund, så jag hoppas att ni tar tillfället akt. Det finns en mikrofon där i trappan upp. Vi går nu från vana och tradition att sätta svenska intressen först till att istället sätta NATOs samlade behov först. Med det skiftet, vad skulle du säga att vi måste ge avkall på? För det första tycker jag inte man ska ställa dem mot varandra, utan vi sätter svenska nationella intressen i första rummet genom att samarbeta med andra. Det tror jag ändå är, liksom, det är den rimliga slutsatsen, så man måste se det. Så jag tror i den bemärkelsen ska man inte se att man sätter något annat åsido. Däremot så måste vi börja tänka oss in i andras nationella säkerhetsintressen också. Vad innebär det? Jo, men det innebär ganska många saker. För att ta ett mycket högaktuellt exempel. Jag har skrivit en del intressant, tycker jag, på sista tiden om våra diskussioner med Turkiet inför ratificeringen. Att ta ett annat lands säkerhetsintresse i termer av terrorism på mycket stort allvar. Det är en ganska självklar del av ett militärt samarbete för säkerhet. Men jag tror också att systematiskt tänka, vad kan vi med våra förmågor göra för andra länder som i vissa avseenden ligger i en svårare geografisk position eller har andra kapaciteter än vad vi har. Så att liksom tänka in det som en familj, bokstavligt talat. Jag hjälper mig själv genom att hjälpa varandra. Det är så vi måste se det. Och sen är det klart att det betyder ju också i praktiken ett svenskt möte med ganska brutal realpolitik. Det betyder inte att vi ska göra avkall på sånt som vi tycker är rätt och fel. Men vi måste också inse att andra länder har inte samma prioriteringar. Jag tycker det har varit helt vitalt för oss att inse det här att USAs mycket starka commitment för Ukraina, det var inte självklart på något sätt. Men lärdomen för oss är att om vi vill att USA ska fortsätta ta stort ansvar för Ukraina, då ska vi också visa stort engagemang för amerikanska säkerhetsintressen i andra delar av världen. Så tycker jag vi ska börja liksom vrida om vårt säkerhetstänkande. Du sa också att ett lands viktigaste resurs är den gemensamma försvarsviljan. Hur stark bedömer du att den är idag i Sverige? Det kan säkert några experter här mäta vad, och ge siffror. Jag förstår på. Det, men vad är din känsla? Jag uppfattar att den i grund och botten är mycket stark. Mycket stark, men kanske också lite tagen för given. Jag tror att Ukraina för oss har varit ett starkt uppvaknande, både i brutaliteten men också i den enorma försvarsvilja som har funnits. Det var många som trodde att Ukraina skulle klara det här i dagar, möjligen veckor. Och imponerats gång på gång. Men jag tror att den där kommer inte av sig själv riktigt. Alltså det tror inte jag. Utan den kommer av att man litar på varandra. Den kommer av att man vågar tro att vi gör allt vi kan militärt. Men också på alla andra områden. Att de som är vid fronten systematiskt har ett helhjärtat stöd av de som är försvarade. Och därför kommer tillbaka. Även vi i Sverige har själv att tänka igenom. Vad är det vi står för som svenskar? Är man svensk medborgare så skriver man under på ett helt paket. Och ska ytterst försvara det med vapen i hand. Det är liksom ingen à la carte meny det här. Du nämnde också vår försvarsindustri som en stor tillgång till NATO. Är det nu läge för staten att gå in med kreditgarantier, med långsiktiga beställningar? Ja, det gör vi ju redan. En viktig del av den stora upprustning som sker, det är ju... Behöver någonting förändras i ett dagsläget? Ja, mer av allt skulle jag säga. Mer av allt? Mer av allt skulle jag säga, utan att vara mer precis än så. Och som jag tror att ÖB brukar understryka, Försvarsmakten använder underbara begreppet att tillväxa. Det tycker jag är ett sånt kul militärt begrepp, att tillväxa. Och har man då i decennier krympt så att balanserat växa och få kapaciteterna att hela tiden fungera parallellt med varandra. Det är svårt och det gör vi just nu. Försvarsindustrin är en omistlig tillgång i detta, vill jag ändå understryka. Men mer av allt?